Ideal of Sweden, de vinner pris på pris. För ett litet tag sedan blev de årets unga företagare. Och nu har vd Joakim Lindström blivit årets unga vd 2017. Ja, det är fest och flärd och framgångar för er. Men jag sitter och funderar, nu måste det ha funnits några motgångar. När var det som jobbigast när ni har drivit bolaget? Nej, men från uppstart var det väl konstant motgång. Och vi startade den här resan utan kapital och trodde på en väldigt simpel produkt i ett konkurrensutsatt segment. Så inledningsvis var det allt från att vi la allt vårt sparade kapital på produktioner från Kina som kom fram och inte var i säljbart skick. Och finansierade det med lån och sålde tillhörigheter och allting sånt. Men specifikt så kommer jag ihåg, i början så förlitade vi oss på ett fåtal kunder. Och främst de större aktörer, då var det tre butikerna och Phonehouse och Len som var det första. Så vi var precis på väg upp i en sån här krisperiod. Så hörde en av de större kunderna av sig och sa att nej, men tyvärr, vi har ett distributionsavtal som vi måste följa och vi kommer behöva returnera alla produkter vi har från er och inte fortsätta arbetet. Liksom. Och det var ju bara att dra ner gardinerna och det var ju tokkört. Och då satt jag på parkeringen på Mediamarkt och samlade mod och ringde inköparen där som var på väg till västkusten med familjen, jag kommer ihåg som igår. Och så lyckades jag övertala honom där och hitta någon form av uppgörelse med att få in nya produkter mot den gamla. Och så. Så det var en av kanske två, tre moment där vi egentligen skulle ha gått i konkurs om vi inte hade pushat eller extra. Men nu går det ju bra. Ni överlevde ju det där. Vad är det viktigaste att fokusera framåt för att klara av alla de mål som ni har att växa ännu mer? Ja, men att verkligen, precis som då, fokusera på möjligheterna. Och vi står ju ständigt inför, vad ska man säga, nya utmaningar. Men största framgångsfaktorerna, jag måste säga det Petter pratade om, vilket jag anser oss vara duktiga på, men vi kan bli ännu bättre. Men att bygga upp en riktigt, riktigt stark bolagskultur där vi kämpar och jobbar jäkligt hårt, hårdare än alla andra. Vi öppnar kontoret tidigare, vi är där senare, men att det görs av passion och att man tycker att det är riktigt, riktigt roligt. Inte för att det krävs eller att jag eller ens närmaste chef kräver det, utan det måste komma inifrån. Och det är någonting vi vill bygga upp på god väg att göra. Och Petter Stordalen, han har ju verkligen lyckats bygga upp en gigantisk hotellverksamhet. Det kommer ni också göra. Stort lycka till framåt. Stort tack. Stort tack.